Oh nej, oh nej. Det är på film. Är du redo nu då? Jag är redo nu. Det här blir en lite annorlunda video. För Anna har gjort enorma framsteg de senaste typ 1,5 åren. Mm. Inslagen runt grinerna. Det har jag gjort. Och det jag tänkte vi ska göra nu är att du ska få beskriva din känsla, din tanke, din process för bunker, pitch, chip. För jag tror att det du beskriver kan många av er där hemma, er som tittar på det här, faktiskt relatera till på ett kanske lite annorlunda sätt än vad, hur jag beskriver det. Och nu vill vi höra dina tankar och idéer. Det är inget rätt eller fel, utan bara beskriv för oss de här olika slagen. Yes. Vad tror du om det? Det låter jättebra. Ja. Spännande. Mm. Okej, fröken Magnusson. Yes. Då har du ett läge här framför dig. Ja. Precis utanför. Jag sa ju chip och du tog en vilken klubba? 52. Det är den jag är mest bekväm med och den använder jag väl från 75 meter och in. Ja, alla. Mm. De flesta lägen. Ja. Och nu har jag gett dig lite utanför grinkanten. Ja. Det skulle kunna vara längre utanför grinkanten såklart, men vi har en bunker där bakom oss. Vilken ska vi ta? Ska vi ta den flangen där? Det blir bra. Skulle ju kunna gå och putta. Ja. Men, ja, jag hade ju valt putta i det här läget. Ja. Men vi ska vara lite, då har vi inte lärt oss så mycket om ditt slag. Nej. Ett sånt här slag. Jag försöker göra det så enkelt som möjligt. Därav har jag ju plockat min 52a. Där jag har mest självförtroende. Jättebra. Jag siktar in mig. Mm. Och jag gör ju nästan aldrig provsvingar. Det är ju egentligen bara när jag ligger nära green, när jag ska göra en halvsving eller chip eller pitch som jag provsvingar. För då behöver jag skapa mig lite känsla i kroppen. Mm. Känsla för hur stort jag ska svinga. Ställer jag upp till bollen. Jag har bollen mycket på vänster fot. Vikten i vänster. Hela jag tippar lite mot vänster. Och det är egentligen en av mina största fokuspunkter. Att jag bara ska stanna där. Sen vet jag att det mesta löser sig. Jag försöker, för att skapa så lite felmarginal som möjligt, att bara jobba rakt bak, rakt fram. I den mån det går. Det här beror ju såklart på hur långt jag ska slå. Mm. Ibland behöver jag ju använda lite mer handleder för att jag behöver längre, men här kommer jag inte behöva göra det. Och det ska tilläggas att jag kommer säkert att använda handleder. Men min intention är att inte göra det. Alltså min känsla är att inte göra det. Mm. Din känsla är en sak. Ja. Och vad jag gör, yes. Rakt bak, rakt fram. Mm. Ska vi se om jag har siktat in oss rätt här nu då. Jättefint golfslag. Super. Jag är en känslomänniska. Jag kan inte där rotera ut, rotera in, flexa, utan jag måste hitta en känsla. Och min känsla i de här slagen, det är provsving. För att hitta en skön rytm. Känna att jag har vikten bibehållen framåt, alltså i vänster fot, att hela jag lite är tippad däråt. Och sen vill jag hålla klubban rakt bak, rakt fram. Okej, gör den, hon pratar, det var. Ja. Men jag har hittat en så god känsla i de här slagen, och med min 52a har jag så himla bra självförtroende. Jag misslyckas såklart, men jag står sällan vid bollen och känner mig orolig. Och jag tror att jag jobbade, jag vet inte hur länge det var, hur många månader jobbade jag på att bara verkligen hitta den här känslan rakt bak, rakt fram. Alltså det var så länge, för jag var ju här. Jättemycket kontroll på bollen, nej. Jag hade inte kan du visa den här en gång till, ja. Det är lite annan vinkel. Jag var ju då här. Tjuff. Ja, ingen och vad är det du försöker göra nu? Nu försöker jag vara mer rakt bak, rakt fram. Och jag jobbar jättemycket på detta. Gjort så många repetitioner så jag har ju hittat en känsla som säger här ska du vara. Jag känner ju direkt om jag kommer lite mer runt mig. Du har använt
god teknik för att bygga en känsla. Ja. Och det är en viktig sak att ta med oss. Och det var ju alltså riktigt, riktigt obekvämt i början. Mm. Ordentligt. Jag tror faktiskt det finns video på det. Ja, jag tror det gör det. Det där är tre riktigt bra slag. Ja, jag är jättenöjd. Så vi backar lite. Ja. Vilken flagga? Är det samma flagga eller den till vänster? Vi kör den till vänster nu då. Ja. Så nu är det lite längre slag. Fortfarande inte ett fullt slag. Jag har min 52 där jag har... Använder du mer loftad klubba någon gång? Du har ju fler loftad klubba. Ja, det har jag. Klubba. I bunkern. Sen tränar jag ganska mycket på med 58 nu. Ja. Men jag använder den nästan aldrig när jag spelar. För jag har inte lika bra självförtroende i den som jag har i min 52. Ja. Så är det. Nu ska jag lite längre. Jag jobbar ju med samma känsla här. Skulle jag säga. Jag ställer upp mig ungefär lika smalt mellan fötterna. Mm. Det har bara blivit så, men det är också... Då vet jag direkt att det är inget fullt slag. Det blir oftast ett lugnare slag för mig då. Alltså lugnare sving, lugnare känsla av det hela. Även här, vikten framåt. Provsving. Även fast det blir lite mer handleder här så försöker jag att hålla samma känsla av rakt bak, rakt fram och hitta en god känsla i kroppen från fötterna och upp. Ja. Ska vi testa? Vi testar. Du ser vart jag ska då. Superbra. Jättebra. Jag har inte så... Jag har ingen annan känsla eller annan uppställning mer än en större sving. Jag gör ingen annan skillnad eller förändring. Så jag större svingen som gör att bollen går längre? Det är bara det jag gör. Ja. Jag behöver inte göra det mer komplicerat än så, känner jag. Då har jag liksom ett slag eller en uppställning att jobba med väldigt, väldigt långt bak. Ja. Det är ju liksom vid 75 meter som jag behöver ta en... Riktig uppställning. Jag kan slå dem lite till. Eller lite hårdare, men jag siktar ju aldrig på flaggan. Jag siktar ju på green. Jag kanske ska sikta på flaggan nu då. Ja. Även tanke på att det här är de första närspelslagen du har slått på hela dagen. Det kan du göra jättebra. Ja, det tycker jag med. Den är uppe i månen eller någonstans borta på... Nej, Ringenäs! Den är borta på Ringenäs. Där kommer vi till varför jag inte jagar pinnen. Då blir det så där. Ja. Om jag jagar green, då är de liksom så här någonstans i närheten. För att då har jag så mycket att sikta på. Och så ska jag sikta på flaggan, då blir det så här... Ja, så där. Den flyger till närmsta golfbanegranne. Ja, vi hoppar ner i bunkern. Vi hoppar ner i bunkern. Har du hittat alla bollar? Jag har hittat alla bollar. Jag var ända på ringen när jag hämtade den tredje. Ha! Jag rullar upp en till. Ja. Så. Okej, tre av tre är uppe. Tre av tre uppe. Tre av tre uppe. Vad gör man i bunkern, Anna? Ja, då tar jag min 58. Här använder jag 58 bland annat. Men vi kommer dit. Jag försöker göra golf så enkelt som bara möjligt. Svårt nog. Ja. Så att enda skillnaden jag gör i bunkern jämfört med mina pitchslag och chipslag. Det är att jag breddar stansen. Ja. Alltså jag breddar mellan fötterna, annars så gör jag ingen annan skillnad. Jag provsvingar utanför gärna för att bara få en liten känsla även där. Vart har jag backen och vad behöver jag göra? Sen bollen vid vänster fot. Väldigt typ vid stortån, på insida stortå. Vikten är vänster, hela jag vänster och sen stannar jag där genom hela slaget.
Sen försöker jag att ha en lugn, stor sving istället för liten och aggressiv. Det brukar hjälpa mig. Så, jag stannar här. Vikten framåt. Och den är jättebra. En sån sak som, och det är den absolut, en sån sak som att öppna klubban, är det något du gör? Nej, då sticker mina bollar till höger. Mm. Så jag behåller den som du har klubban som helt den är. Square som jag säger. Mm. Och jag har inga problem att ta mig upp om jag skulle ligga väldigt nära och kanten är väldigt hög. Jag får ju upp den ändå. Igår slog vi ifrån en jättedjup bunker, hela ingen bilder från det här. Hade du den öppen då? Nej. Då hade du den också rak? Jag hade den rak. Ja. Jag är för dålig för att kunna styra klubban. Ja. På det sättet, så jag behåller den som den är. Den är uppe. Grymt. Jag måste ju fråga, det ligger ju en klubba där också. Okej. Okay. Så eftersom jag speedgolfar så har jag har ingen wedge med mig då. För jag behöver ingen. Eller jag har större behov av andra klubbor. Så då har jag min pitch. Och det handlar ju om, för mig handlar det om att ta mig ur bunkern. Jag gärna upp på green. Men ur är ju fokus. Så, pitchen. Då däremot behöver jag vinkla upp den lite. Men av någon anledning så får jag upp den jättebra med pitchen också. Så, samma här. Bollen mot vänster fot. Vikten i vänster, hela jag mot vänster. Och sen så har vi pitchen här då. Det jag däremot brukar göra, jag vet ju att den sticker lite höger så jag kan sikta lite vänster. Mm. Sen vinklar upp den lite. Ja, och den är typ i. Så min absolut bästa sandklubba är pitchen. Jag får så himla bra bollträff. Så att testa, det kanske är så att du har en annan klubba än just din sandklubba. Den drog flaggan. Ja, men alltså den är guld. Jag får jättebra kontakt och på något sätt jag vågar, ja, jag gräver ju mycket mindre med den här, med pitchen, än vad jag gör med 58. Men ni vet ju hur det är liksom, den här klubban ska man använda där och den klubban ska man använda där. Det behöver inte vara så. Använd den klubba som funkar för dig. Så du kanske ska ta en kik i bunkern, ta ner alla klubbor. Och så testar du vilken klubba funkar bäst för dig. För mig är det pitchen. Det är min bästa sandklubba. Bra. Stort tack. Tack. Det hjälper, Anna. Varsågod. Hoppas det hjälper någon där ute. Det gör det garanterat. Mm. Och vad avslutar vi med? Tack för att du tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.